Motherfuckers, och välkomna till en ny video med mig, Per Staffan. Inte nog med att jag är med i den här videon. Även Jimpas Java är med i den här videon. Oh my... Varför är han det? Jo, för detta är en collab! Vi sprang ut på stan och hade lite skoj. Så här kommer klippet. Ursäkta. Jag blev inskickad här för att köpa lite grejer till en kompis. Chips utan smak. Jag antar att han vill ha utan någon smak överhuvudtaget, inte salt eller någonting sånt. Jag antar att det är till hans barn eftersom han ville ha liksom så här tvättlappar också. Ögonmått? Nej, det får du ha med eget. Eget ögonmått? Ja. Mopptofflor, sådana som man har på fötterna när man går så slipper man torka golvet hemma. Nej, det har vi inte. Inte det heller? Nej. Nej. Tena. Fast för killar liksom. Jag vet, det är inte jag som skriver listan utan Mr. Playmans partikelaccelerator. Just den. Det, är inte det från typ så här barnkanalen någonstans? Det måste vara en leksak. Jag undrar om helt vanlig gulaschsoppa. Head and Shoulders baconlukt. Ja, nej. Det har allt på har vi i hyllan rätt fram där. Okej. Okay. Vi får se vad som... Du vet inte... Nej, jag vet. Vi har 65 000 artiklar, så det är... Ja, det är mycket. Ja, jag förstår. Ja. Radioskugga. Spelar han in där borta nu? Vem då? Nej, det vet jag inte. Jo, det gör han. Men det är okej. Okay. Förlåt, vi håller på med YouTube. Ja, förlåt. Var inte det underbart? Nu får ni gärna gå in på hans kanal och kolla på hans video. Om ni inte redan gjort det och kommer härifrån, glöm inte att trycka på prenumerera och skriv en kommentar och allting sånt. Allt som man ska göra. Kolla hans video, kolla min video, kolla dem igen. Skriv en kommentar, tryck tumme upp om ni tyckte det var skoj. Vi ska hitta på jättemycket kul framöver.